Det på många håll, men sen framåt dagen imorgon så kan vi få eftermiddagstemperaturer som kommer att ligga ungefär som dagens. Det vill säga uppåt 10 grader på många håll och i södra Sverige och lokalt också ända upp mot 15. Den där prognosen får du helt godkänt för, tycker jag. I rapporterna imorgon, över 90 ungdomar dödar vid sammanstötningar i Thailand. Och hörselskadorna ökar kraftigt. Ringer telefonen. Det var ju, så kan det vara i dessa tider. Det har hänt förut i tv-sammanhang. Jag ska också berätta att Miljöpartiet petar kritiker i partitoppen. Så, nej, jag får inte godkänt. Ja, man kan väl gissa att Göran Persson har stått och putsat skon eller något sånt. Nu är det 6,5 timme kvar, 6-7 timmar så att han ska möta George Bush i Vita huset. Och det är två killar som gillar varann som träffas nu på eftermiddagen. Jag har hört andra tala om det här och de fäller några ord kring detta också. Det är andra viktiga möten idag också, André. Det är genrep hos värdlandet Portugal för svenska EM-truppen. Det stämmer bra det. Ja. Fast jag kan bara koncentrera mig på telefonsamtalet här nu. Men det stämmer. Sverige mot Portugal ikväll. Och det är viktigt för många som vill ta en plats och visa vad de går för inför EM. Ja. Vi får väl se hur det går då. Jag tror att Portugal blir för svåra. De har ett bra lag och Sverige saknar bland annat Ljungberg. Ja. Och efter detta så tas truppen ut, sen vet vi ungefär hur det kommer att se ut. 6 maj tas truppen ut. 6 maj. Spännande. Ja, jag kan inte heller tänka på något annat än att din telefon ringde. Nu går vi ut och kollar vem det var som ringde till Hasse och säger tack för idag, titta på oss imorgon. Hej då.